så att jag vet att du är på er sida så att säga, inget annat. Berätta om hon, Nobelberg, och det att hon ska utöka ytterligare längd mot Nobelberg. Ja, det är lite av och hur kör jag nu? Det har en bild där. Det går att köra samma sticklängd in bland ut som här. Bara bocken fullt ofta. Och sen tar du höger. Men då kör jag liksom ut tillbaka från tällen där. Och sen. Ja. Okej, precis. Det är svarligt. Ja, det är avsvarligt hela vägen. Så jag köper bilen Bellväg.